Hey, no, Poppy's in his mode now, you know. Bro, you... Okay, I know him very well. But you know, one second from calling the friend. Don't call the friend. Okay, the yeah. ambulance. What Call the ambulance? ambulance. No ambulance. Well, let's go to the Okay, club. but bro, the club is not gonna be lit yet, or is it? I think it's gonna be lit when we're there. Okay, get lit. Okay, we go and check it. Vi befinner oss just nu på en riktigt cashad klubb i Malmö. Kommer nästa nivå strax. Nice bild, mannen. Tack så mycket. Trevlig kväll, ha det bäst. Simma lugnt. Du är fucking king. Glöm inte sitta i en cashad. Jag sitter redan i cashen. Nice. Trevlig kväll. TBC. Är det gött? Det är kurs, man. Du säger det. Ha det gött, mannen. Trevlig kväll, simma lugnt. Hej du, hej! Fucking broder! Tänk dig av allihopa, av alla mina vänner. Bra! Ja, det är gött, mannen. Det är gött. Ute i Malmö, det var kul. Ja. Hur roligt är det, eller? Ja, livet leker, mannen. Hej! Hallå! Sitter i en cashad igen. Det är pappi som talar, det är pappi som... Bästa.